Är det... Ska vi fortsätta? Ja. Och, en dag med mig då. Kör vi då. På hallen här. Ja, häng med här. Hello there. Hello there, I'm really good. How are you? Ja, nu går vi lite om här då. Tjena Glenn! Tjena! Får jag vara i fred här? Ja. Det känns som att jag inte får prata om med någon bara för att ni film, eller jag blir filmad. Blir det motsatt effekt att du blir stum då? Ja. Nu har vi lite om här då. Hallå Kruts! And I don't know if I'm gonna watch into the camera, speak to the camera, and yeah. What are you doing with my hands? Yeah, we're gonna. What are you? There you go. Nice. No. With the stepbrother too. Yeah, it's NASCAR racing with Will Ferrell and I forget the other guy. Okay. So whatever he does in an interview, he's like, I don't know what to do with my hands. That's what we're thinking. Lite kaffekopp kanske. Det var så otydligt. Snackar du med Ben? Wow, Glenn. Gillar inte kaffe egentligen, men det ser bra ut när man häller upp. Jag har något i kopp. 75% i stor kopp här. Var är alla gubbar idag då? Marre och Joel och Robban och Pete och... Hallå, Captain! Mitt produktion... Det är Claes då? Ja, ja. Det är Amazon Prime som gör en liten dokumentär. Ja, då får du skaffa det. Då hinner du se några avsnitt. Ja, Pete. Säg någonting. Tjena, Olle. Är du mitt uppe då? Ja. Det här kommer bli... Kommer du vara mitt uppe i Ja. Det är en hel dag med mig. Det är det. Krya på dig. Nu ska vi gå till HPC och lyfta lite vikter för att komma igång. Hej med dig Ludde. Åh, så jag måste prata med dig. Ja. 06-07 var något sånt där. Och så fick han ta min nya Porsche elbil som jag köpte här för ett tag sedan. Han ville prova den så att, och jag ville prova hans Volvo. Så att, du hade lite pengar över där. Du bara, vad ska jag med dem? Jag vill köpa en Porsche. Exakt. Vi ska byta den här veckan. Ja, det är kul. Så du kommer ner på jorden lite också. Så kör Volvo. Ja, men en gammal 06-07 jag strul med både det ena och andra. Men det är en bra bil. Det är en bra bil. Min avdelning här. Min ombytesavdelning. Tjena Robban. Det är din show idag. Ja. Så du vet det. Jag ska vara fokuserad, jag lovar. Ja, uppvärmningen också. Jaha, jag ska köra uppvärmningen idag. Med kamera och allt. Det är klart vi ska. En egen tia först här då. Ja. Håller ju 90-90 idag som uppvärmningen. Ja, det blir jag idag faktiskt. Ja, det är det. Är ni redo, gubbar? Ja. Ja, men vad vill du? Ja, du får ju köra jogg. Grattis för födelsedagen förresten. Tack!
Kul. Kul att fylla år. Det är med gubbar. Där är vi. 99-serien. Kommer vi in benet där. Får vi med den här. Höftpartiet aktiveras. Men så här kan ni göra framför tvn hemma liksom. Kom. Vi börjar med ben. Ska vi köra fronten då? Och backthrow. Med boll. Jag fixar boll. Ja, nu drar vi om med fysen här. Lite ben, helkropp. Helkropp. Vi kan köra den här nere. Med bollen också? Ja, det går väl kasta. Men jag tänkte på väggen där. Vi har en vägg där också. Ja, men då behöver vi... Eller vi ska jobba här, i den här ja, arean. Ja, exakt. Ja, då gör vi det. Det är, alltså, det är nästan en bra, ett bra skydd där. Och minus 3. Riktigt för armhåga här nu. Fina böj. Ja, det är roligt. Du är inte den som tappar heller. Alltså styrkan. Men du är... Är det så? Är det... Ska vi dra ner en femma då? I en maskin, jobba baksida lår, den rörelsen där, då, ja, den är god tycker jag, bekväm, nej, den är bra för baksida lår, den är bra tycker jag. På den sidan målburen, snabbt fel, ta den framåt, och upp till tränaren, och så sätter vi ner den i den ytan, där högerbacken hämtar. Ingen aning. Det är mycket service med en sån. 800 000. Ja. Kör vi, har vi dubbel ismaskin på match? Det är jävligt snyggt tycker jag. SMS. Frisk mot stolpe. Gör man. Man får bättre tryck ut i förflyttningen. Oh, bra! Stängt också. Allt. Alltså allt. Jag ska en över kommer jag höra. Men det är max. Ja. Uppvärmningsövningarna är nu knappt. Tidigt skott. Ja, tidigt skott. Jättebra inställning. Man behöver såna små tävlingar. Alltså. Ja. Man vill veta. Ugandas huvudstad. Kampala. Nej. Vi ska kommunicera då. Back. Ja. Bestäm du. Armen! Ja, är det den...
just det, den igen. Det är tempo, övningen, skott. Det är alltså pass, längst blå. Ja, det. Ja, det. Ja, men det hade. Ja. På höjd. Skatejosen. Aktiv åkning. Ta det. Han är långt efter, Upp. Klättar vi. Fan vad klubb det är. Vi känner klart. Svin här. Ah. Oj. Oj. Thank you, Andrew. Rullar vi? Härligt. Ta lite gurkbitar här, så. Sallad med lite rödlök. Annat gott. Ja. Ja, olja och sånt gutt. Ja. Vad kör du på dem hemma själva när du... Potatisen? Ja. Det blir bara en klassisk kokning för mig oftast. Det är sällan jag gör potatis, ska sägas. Det är viktigt att välja ut bra bitar här så man slipper pilla för mycket. Potatisen. Så där. Vad kan jag sitta här? Vad sa du? What did you say? The food looks really good. I'm gonna enjoy it. Tjena grabbar. Tjena. Det ni säger nu kommer för evigt. Jag har en liten tävling. Mot dig själv eller? Nej, jag har det. Ja, men skjuter man över och så får man göra upphopp. Varför? Jag sköt inte över idag ens. Jo, efter 75-8 över. Det var inte under träning. Gjorde du dina burpees? Från roadtrippen? Nej, de har jag inte gjort. De har jag inte gjort. Varför fick jag det nu igen? Burpees? Just det. Marre, ja. Det är mycket du inte håller ditt ord för nu, Klabben. Nu när jag hälsat av grabbarna i laget så säger jag också hej då och tackar för mig idag, och för nu ska jag åka hem. Ha det bra. Tack. Hej.